Blastoise! Ja, fyrir með henni. Ég tilfæru að fela. Næ! Tilbake i god gamle form. Au. Oi. Ja. Fan, vi kan laga Coca-Cola, kan man dricka den som går ner över. Nej! Han är vägen där toppen sin. Upp, upp, upp! Nej, det här går inte. Nej, jag går inte. Det här var jävligt gött. Han var kall. Han förtjänar det.